Vilken liga! Vilken samling människor! Grattis! Sätter du springa då? Nej, jo. Jag hinner hämta det. Grattis! Du ska springa då med. Jag sa det här, det är ett skämt! Tjena, fan vad kul! Det känns som att man känner på en kram. Ja, det är så. Ni ser bekanta, men det känner man ju. Det är bara så, men kom in här nu. Är du på väg att träna eller? Ja, det är fotboll nu. Det är fotboll. Det är fotboll nu. Okay. Jag ska ställa en gräsgitarr så ska han komma ut på. Fan, gör han här nu så ska jag sitta framme. Så kan du bara sätta dig för att komma. Det är tillbaka med det. Du säger att profilen är i val. Mamma. Och det blev du då, va? Du kommer tillbaka till Hanas efter när du har varit i Nybro. Du har varit i Skövde. Jag vet inte, du gick från KBA 67 när jag var 17-18 år till Skövde var det? Mm. Men jag skulle vara i Kings. Har alla fått kaffe? Om du i korta ordadrag drar över alla med åren. Vad har varit roligast för dig under det här? Det här var jätteroligt absolut att vara med. Det var ju, det sa jag när jag skrev på. Jag vet när jag träffade Hanas så sa jag att jag är med. Jag kommer vara med och jag kände att det finns luft att vi kan gå upp. Det var en jättehäftig resa. Jag trodde inte jag skulle, det är andra känslor för man är iväg 11 år så gör det ett jobb. Här kände jag nog mer att du gjorde det med. Jag hade en jäkla tuff vår mentalt för att jag tog på mig jävligt mycket. Jag tänkte jag får inte misslyckas. Det vi ska upp liksom. Så man tog på sig mycket i att man bodde här. Men varför fortsätter du på skolan? Skadade mig. Jag sa att jag 2013 spelade inte jag. Utan när jag flyttade hem så ville de att jag skulle spela här och så se om jag håller. Och då skulle man ärligt säga att Division 2 kontra Allsvenskan som vi spelar i Karlskrona då är ju otroligt skillnad. Det är 55 matcher i Allsvenskan. Här spelar vi 50 på hela säsongen och höstas. Så. Men det var kul att vara med den resan jag varit på 3 år här. Så att var en del av det. Så det är olika känslor under de här åren. Det här var otroligt häftigt för jag vet ju Hanas har brunnit för att gå upp en division. Nu tycker jag att man är i finrummet i hockeyn för det börjar Division 1. För här kommer du möta spelare nu. Du kommer se spelare i ishallen som spelar kanske i förhållande om 3 år. Någon i Troja-Umby, någon i Kallinge. Men kommer det bli mer träning då? Eller är det ingen stor skillnad mellan de som ser det? Nej, men Division 1, alltså träningen i sig, timmar kan du väl räkna ungefär. Alltså, det som du måste ha, du måste ha en annan kvalitet. Få det runt en grej. Du måste förbereda på ett annat sätt. Så som jag har spelat i Division 2 skulle jag aldrig kunna spela det. Och hur hamnade min Karlskrona första läget? Nej, men det var väl att som i fotboll och handboll och allting, att du blir värvad. Ja, men Karlskrona var jobbigt att lämna, men om jag får flika in så var det ju tuffare tycker jag att lämna Nybro. Ja, vi bodde ju i Nybro innan det, spela hockey. Nybro? Ja, vi bodde där i 7-8 år. Det var det jobbigt också, det var ju jättejobbigt att lämna. Men du Andreas, när bestämmer du definitivt att nu kör jag gärna ett år till? För Hanas? Ja. Nej, men det var ju när jag gick från, när vi valde att flytta hem efter mycket om och men. För Lian började ettan och sådär, så sa här vi vinner hit ner. Då ringde ju Hanas och frågade om jag ville spela. Och då sa jag att vi testar. Mm. Och första året var ett test för mig och jag tyckte det kändes jäkligt bra. Och då var det väl bara att träna lite till nästa säsong. För att jag, samtidigt så hade jag väl inte en tro på att det skulle bli så bra som det blev. För att vi började ju ganska knackigt den säsongen med tränare och mycket konstigt. Och det funkar inte riktigt. Så kom ju Niklas in. Känner Niklas sen, ja, vi känner varandra sen 15 år tillbaka. Ja, jag tror det är U16 första gången. Jag hoppades ju länge att Niklas skulle hoppa på och när han väl hoppar på inför denna säsongen då, så visste jag att nu kommer det vara chansen. Vad tror du om Division 1 året? Jo, det är det som ser ut mig som är kom. Det blir jättetufft. Det är därför förhållandet har blivit bra. Ställningsfas, säkert första 10 matcherna. Ja, det är du för. Få reda på vad det handlar om. Karlsborg. Niklas, vad ska du göra nu då? Vi är inte klara riktigt med. Jaha, nu kanske du ska vara med på något. Nej, jag vet inte. Jaha, okej. Okay. Jag kan säga så här att när det var slut efter den säsongen som varit så var det ju slut. Jag ska faktiskt ta en kopp. Då var det vapen. Men nu när man är i vardagen och den kommer ju rätt snabbt som idrottsutövare kommer. Jag vet inte, känner ni igen säkert, men att man har
Man har ju livet så här liksom. Sen har du idrotten som är där och där liksom. Så du når de här extrema utmaningarna. Alltså din känslorna. Och de når du ute i vardagen. Så redan nu sitter man ju och saknar hockey liksom. Efter att bli tränare eller? Nej, det är bara... Eller för barn, ja, det är ju en sak, men tränare, det där... Vi har inte varit med så många taktiktag. Jag har flackat runt lite, alltså det gör vi inte. Nej. Glenn, nu när vi sitter i soffan i Åsa hemma hos Andreas Hillarsson, vad är hockey för dig? Du vet att du är där Frölunda sport. Jag är hockeyfreak. Alltså jag kollar, jag kan sätta klockan på nätterna på NHL, alltså de vuxna. Det är så? Ja, för fan. Men sen somnar efter två perioder. En annan sak. Ja, men hockey, det är fotboll nummer ett och hockey två. Ingen snack. Jaha, okej. Okay. Men sen kan jag inte mycket. Så. Men du åker med bussen ibland för undra, har jag sett. Jag var med det här tåget de hyr. Tåget kanske var. De bokar ju tåg. Till Stockholm? Nej, vi var i Leksand och i Gävle. Kolla på Brynäs. Båda har de torskat. Så. Jag har varit här med en Mora-kompis som bor i Göteborg. Så jag har varit uppe i Globen och sett Mora-Leksand två gånger. Men matcherna de lägger i Globen. Jävligt kul alltså. Men det var ju 90% Leksandfans och 10 Mora. Jävla skillnad. Jag fattade nog ganska tidigt vad det handlade om. För att det var så här, när jag kom till Skövde så var det ett jävligt bra lag. Och jag hade gjort kanske 40 poäng det året i tvåan som 18-åring. Så det var ju jävligt bra. Så att jag visste att jag har ju fortfarande sinne. Jag har ju sinne alltid. Men hur ska jag göra för att komma in här? För att jag, och under resans gång så har man ju sett många unga spelare. De har helt enkelt, de fattar inte vad det handlar om. Jag kan bara inflika en grej att Skövde var ju topplag 1 den här tiden. Och de städade ur hela truppen och satsade på att gå upp i Allsvenskan. Ja. Och så räknar jag ju centra. Så visste jag då att Timo Hakanen var en center, var första center från SM-liga. Och han kommer spela första center. Och så där blir det ju så då. Ja, vad kommer jag hamna i det här ledet då liksom? Och jag kände det att andra eller tredje ska jag vara. Jag ska inte spela fjärde för då gick man ofta på 3-5 med. Men då tänkte jag, vad ska jag ta för roll här liksom? Så att då blir jag ju, jag slogs, det tog ju två träningar så slogs jag med våran absolut stjärna. Men jag satte också i gruppen så blev jag kände det ganska snabbt. Fan, jag är ganska respekterad för jag var ju helt galen som kom en som kunde även stänka dit med pucken. Så att jag hade ju varit med. Kommer några till här som hjälper till med barnen. Vad såg jag? Lura! Hela veckan. Men jag tänkte på det. Åka till Malmö! Jag köpte lite mer bullar. Så du har bjudit på mig nu. Ja, precis. Hade du förtjänat någonting eller? Jag sa ju det när du ringde. Ja, sa, du sa det. Det blir tufft, jag tror jag får besökt och så. Hur känns det nu då? Det känns det, vad ska du med då eller? Vad ska ni göra? Springa i Göteborgsvarvet. Ja, herregud. Det här var en trevlig förmiddag. Var det va? Härligt. Nu känner inte jag så många till dina polare, men jag hoppas ni får en kul. Det är en salig blandning. Det är Nybro, Öland, Göteborg, Kungsbacka, det är Finland, Nybro, Karlskrona, Kungsbacka, Göteborg, Göteborg. Mörkaste skogen i Nybro. Mörkaste skogen i Nybro och så Kungsbacka. Ja, det är gamla lirare som du har fått bit. Några av dem. Det är 1, 2, 3, 4. Härligt. Fem. Så det här blir kul. Ja. Mm. Skönt att barnvakten är här med, kan man släppa det. Hur många av dem håller på idag? Ja. Med hockey? Det är ingen som håller på längre. Johnny hoppar in och tar upp Kalmar nu i trean här i... Okay. Han hoppar alltid in efter våren, nu vet att det blir bra pengar. Efter jul kommer han alltid. Efter jul kommer han alltid. Det var nog benen. Det är alltid ett start. Ni som inte går. Ja, nej, jag checkar vi. Vad ska ni vilken avancerad kommer du ha, Niklas? Sätt bara på.
Nej, du också var med glad. Ja, för fan.